Hej. Här står mitt annex till Penta. Annex Penta Etna 220 kallas det för. Det är ett markmått av 210 x 1,45. Man har den vanliga isakrylväven som andas. Det är även genomfärgade trådar som gör att den står emot blekning väldigt bra. Alltså färgbeständigheten är outstanding. Man har mörkläggningsgardiner på dem. Runt om. Även utrustad med myggnät om man ska ha som ett extra rum. Välkomna in, får ni titta hur det ser ut här inne. Isabellas Sinox-stativ med snabbkopplingar. Man har även tältet bakom och det går att öppna upp. Så kommer man in i tältet. Vill ni veta lite mer om Isabellas produkter, gå gärna in på vår hemsida.